Hej, jag heter Super Luigi Galaxy. I förra avsnittet så tog jag typ de fyra sista stjärnorna som man kan ta innan Bowser. Och ja, nu ska jag göra Bowser. Så jag pratar med Rosie här. Hallå? Hallå? Så. It's time to blah blah center of the universe. Go! Äntligen. Jag väntar länge på det här ögonblicket. Shit. Nu kan vi svara skit. There's a warpill inside the castle. We go there inside. Hurry. Whoa. Bro. Where are you springing? Oh shit. Så det var det. The Fate of the Universe. Okej, okay, så jag har sett det här innan, men skitsamma. Nu kör vi. Luigi time. Wow, skills. Oh shit. Boom! Oh shit! Long jump! It's there, coat. Okay. Whoa, they're so cold. Yabba! Whee! Whoa! Whee! Whee! Ho ho! Jag tror ska jag göra det. Jag måste typ... Nej, hur ska jag göra? Oj då! Jag vill göra det som en style. Typ så här. Ah, gick! Oj då, vänta lite. Så där tillbaks nu. Kör vi. Oh shit, det var en sån där grej där. Peng, tack. Wow! Wow! Jag vet. Luigi kan inte flyga. Ska long jumpa till den här grejen. Sen ska jag... Wow! Det är typ lava. Kan jag stå här? Okej, det är lugnt. Wee! Okej. Det här är så läskigt faktiskt. Wee! Okej. Jag tror man dör om man går ner där. Jag ska inte riskera det. Nu okej, just det här. Wow! Ja, vi ses tillbaks där. Så jag är tillbaks nu. Nu ska jag stanna här uppe, så tror jag. Jag kan rycka ner. Oh! Vad händer? Okej, okay. Vad händer ens? Jag trycker liksom... Oh, wow. Jag tryckte liksom höger och gick vänster. Ja, vi ses tillbaks där. Så jag är tillbaks nu. Långt jobbar jag. Okej, okay, det var inget förresten. Okej. Jag ska göra en peng nu. Så... Ja.
Jag ska stå här. Mm, ta mig. För peng? Åh. Det är lugnt. Ta lite lugnt här nu. Och så ska jag gå nu. Och sen, wow! Och sen hoppa här, sen hoppa hit. Och sen typ hoppa. Och sen, och sen, och sen, och sen. Wow! Och sen långt jag mig hit. Och sen gör det här. Och sen, wow! Wow! Okej. Det var läskigt. Fortsätter hoppa runt här då. Och så vill jag ha några pengar och grejer. Sådär. Okej. Luigi. Ja, just det. Luigi! Jag vill säga Mario, men... Nej, det är inte Mario här. Det är Luigi! Wow. Trippa! Tack för att du har lagt den här basen. Det hjälper mig jättemycket. Den också. Thumbnail. Typ där kanske. Watch a weep. Kan du börja fighten? Vad ska jag se? Okej, nu kör vi. Det här kommer bli lätt. Steg ett, så steg. Steg två, hoppa. Typ tre gånger. Wow! Okej, det gick inte. Okej. Ska bara göra sig så här. Det är någonting. Den slutade spela in av någon konstig anledning. Tror det var minnet, men nu ska den fungera. Men ja, jag bara fick ett slag till på han. Sen i princip, det hände ingenting mer. Så nu kör vi back. Så nu är det, måste jag bara slå en gång till. Ja, just det, det är en annan fas. Ja, just det, det är det ju. Den här fasen nu, man vill bara slå den, alltså man bara flyger iväg till den här galaxen, eller planeten tror jag. Så det är inte så bra, men ja, så det händer ingenting. Det kolla på Mario Galaxy 2, eller Mario Galaxy, och ni inte fattar vad som händer typ. Eller om ni vill se vad som händer, eller ja. Så, shit vad jag flög. Så. Skit. Kom igen då. Skit. Dö. Okej. Wow. Yeah. Nu kommer den sista fasen. Shit. Okej, nu kommer jag bara springa runt han upp. Gör jag en fan. Oh shit! Dramatisk musik. Oh shit. Oh shit, nu blir han arg. Jag är inte säker på den där. Okej. Okay. Wow. Okej.
Kommer du? Död. Det är tredje gången jag dör dig nu. Känns det? Brin! Okej. Wow, vad händer? Wow! What? Wow! Jag bara wow. Och stjärnan bara wow. En stor stjärna. Jag klarar ut spelet nästan. Du är 15 stjärnor kvar. Och du vet nog vilka det är. Det är de här lila stjärnor, eller lila kometerna. So away. Ka-ting. Luigi. Snart kommer han. Typ nu. Oh shit. Han jag tror du dog. Jag tror han är i lava. No, my galaxy, my empire, this can be happening! Jo, det kan du visst. För, ja, det händer just nu. Kaboom! Snart. Kaboom! Du bara, way, och sen bara, nej! No! Wow. Allting bara förstörs. Och sen har du bara wiiwiiwiiw och sen bara boom. Vit skärm. Wow. Hur är han så stor? Gud, the baby star, this new one will go. Someday. Stars have blah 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 and then chase stars and forms as long things I can never be the same way. Bra veta. Susie. Oh.
Luigi. Jag ser ju den gumbas, P.D. Piranha, vad heter Peach Bowser. Wow. Clumsy. I'm a what? Under. Luigi Bum. Yes. Yes, all new life. Carries the essence of the stars. Even all of you. Welcome. Welcome, new galaxy. Wow, Luigi. Seriöst. Han kopierar Mario. Loser. Men ja, nu kommer eftertexter så way. Ja.
the end. All right, including copyrighted game. My game. Oh. Okay. A new chapter has been added to storybook. The purple comet has appeared. To the game, yes. Gula motorcyklar. No. Game saved. Way. Super Mario Galaxy. Luigi Galaxy ska stå på skitsamma. Win här. 105 stjärnor. Welcome back, and you will return eventually. Please look down at your feet. Okie dokie. Okay. Sådär. Klart. Ja, vad vill du då? Okej. Yes. Så, ja, spelet är precis klart. Men det är 15 stjärnor kvar. Och det är ju lila kometer då. Så de tänkte jag ta typ i nästa avsnitten. Så ja, vi ses nästa avsnitt. Hej då!